Välkomna till EFN Direkt denna tre, fredag den 13 september. Dagens rubriker, 25 eller 50 punkter, det är frågan som marknaden ställer sig. Fallande priser och sjunkande inflation såväl i Stockholm som på Wall Street borgar för sänkta räntor. IT-grossisten Dustin Vinst varnar. Och Volvo bromsar en ny batterifabrik i den, den västsvenska miljardsatsningen på battericeller i Mariestad skjuts på framtiden. Investmentbolaget De kommer med rapport idag och de ökar vinsten och stuvar om i, fortöl, i portföljen. Och vi har med oss EFNs börskommentator Elin Wiker här för att prata om detta. Ja, eh, välkomna ska ni vara. Jag heter Jonas Malmborg. Men jag tänker att vi börjar eh, med att vända blicken mot Västergötland. För det är inte bara Northvolt som har problem med sin batteritillverkning, utan även eh, lastvagnstillverkaren Volvo som har långt gångna planer på att bygga en ny fabrik eh, för produktion av battericeller. De skjuter projektet på framtiden. Den här anläggningen den planerades vara i full drift 2030 och sysselsätta uppåt 3 000 personer och ska ha en produktionskapacitet på 300 000 ton batterier om året. Men nu står alltså klart att Volvo skjuter upp batteriprojektet. Det rapporterar lokaltidningen Maristadstidningen. Volvo de svarar att planerna på en batterifabrik i Maristaden ligger fast men att projektet skjuts på framtiden mellan 12 och 24 månader. Och Anledningen till de här ändrade planerna det är en svag internationell efterfrågan på laddningsbara fordon. Vidare till räntan nu. I onsdags sänkte den svenska Riksbanken som väntat styrräntan med 25 punkter till 3,5 procent, samtidigt som man aviserade fler sänkningar under hösten. Och igår meddelade Europeiska centralbanken, ECB, eh, chefen där, Christine Lagarde, att eurozonens styrränta också sänks till 3,5 procent. Flera ekonomer och eh, ekonomisk-politiska bedömare menar nu att Riksbanken borde agera och genomföra en dubbelsänkning med 50 punkter för att stimulera ekonomin och få igång investeringarna. Och det här det är en diskussion som pågår även i det stora, stora landet i väster. Tidigare i veckan kom den amerikanska inflationssiffran för augusti som tydligt indikerade en, att inflationstakten föll. Analytikerna de hade räknat med en inflation på 2,6 procent, men siffran för augusti den landade på 2,5 procent. En viktig orsak till detta det är fallande energi och råvarupriser. Till exempel Brentoljan har sjunkit till 70 dollar per äh, fat, vilket är den lägsta nivån på tre år. Ja, på amerikanska centralbanken Federal Reserve så brottas just nu tjänstemännen med hur snabbt man ska lätta på penningpolitiken. Det rapporterar Financial Times. Oavsett om Fed sänker den statliga styrräntan nästa vecka med 25 eller 50 punkter så skulle det innebära ett tydligt skifte i penningpolitiken och den första sänkningen på fyra år. Efter att ha hållit räntorna på den högsta nivån på 23 år så över, överväger nu Jerome Powell en sänkning från nuvarande 5,3 procent. Om det blir en sänkning med 0,25 eller 0,5 procent meddelas på onsdag nästa vecka, ganska precis sju veckor innan det amerikanska presidentvalet. Och nu vidare till den svenska börsen. It-grossisten Dustin kommer med en vinstvarning inför bolagets fjärde kvartalsrapport för det brutna räkenskapsåret. Eh, vd Johan Carlson förklarar den svaga utvecklingen med sjunkande volymer och pressade marginaler på en svag marknad. Investmentbolaget Svolder, som investerar i noterade svenska småbolag höjer utdelningen med hela 70 procent. Samtidigt stuvar man om i portföljen. Ut åker New Wave, Nolato, Enkon och Troax. In kommer Arjo och Scandic. Och med mig för att prata om både Svolder och Dustin, tänkte jag har vi vår egen börskommentator Elin Wiker. Jag tänker att vi börjar med Svolder. Det har ju varit lite diskussioner minst sagt om den ganska svaga utvecklingen för Svolders aktie jämfört med jämförelseindex. Lead us through det. Ja, eh, bolaget själva förklarar ju även det här i rapporten att deras bolag inte riktigt presterar som resterande bolag i Knegis small cap-index som är det man jämför sig med. Eh, och man anger att anledningarna bland annat är då normaliserad efterfrågan efter corona. Att den här boomen vi såg eh, med uppbyggnaden av lag och så vidare har reverserats. Mm. Eh, och det är även så att projektaffärer dras ut på tiden. och det verkar inte gå så himla bra där plus att man också äger ganska mycket mindre bolag och de gynnades väldigt mycket där under corona. Men nu så är det så att investerare söker sig till lite större bolag som också känns lite tryggare. Men är det inte det ett tecken på att Svolder borde ha stuvat om i portföljen redan innan, eh, från eh, vissa sektorer till andra? Eller är det väldigt typiskt just för småbolag, med den här fördröjda coronaeffekten? Jag vet inte. Det är lätt att vara efterklok, tänker jag. Och, eh, det är alltid lätt att backtrada, så att säga. Ja. Eh, så vi får se vad som händer framåt. Eh, vad har du att säga om de här Svoddy gör det alltid omstruktureringar i portföljen. Det ingår i arbetet när man investerar i småbolag. Men vad har du att säga om de bolag som åker ut och de som åker in? Är det, är, det typ, är det en mer defensiv hållning? Eventuellt. Eller så är det också att man kanske... Nu kommer inte jag rak arm ihåg alla bolag du nämnde. Men det kan också vara att man kastar ut några av de bolag som faktiskt gått lite bättre om man då inte nämner New Wave eller Troax. Eh, men ett NK har ju fortfarande hållit upp ganska bra eh, och ett Nolato har ju också fått ett uppsving här senaste tiden. Mm. Eh, men bolaget har ju ett stort problem när man då har en aktiekurs som de senaste tolv månaderna är upp 9,4% om jag minns rätt, medan Carnegie small cap index som man då jämför sig med som man ska överprestera är upp 30 procent. Mm. en ganska stor diskrepans där. Ja. Skulle du säga att Svolder är ett investmentbolag som har lite förlorat sin glans? Ja, vilket man också antagligen kan se då på aktiekursen. Att vi hade ju en otrolig topp där under coronatiden. Just också för att Bolagen som de det gick ju väldigt bra och hela small gick segmentet gick ju väldigt bra. Och Sen har det imploderat. Mm. Så det kanske är just nu en tuff tid, och att de kommer tillbaka. Den som lever får se. Ja. Detta om Svolder alltså. Vad har vi att säga om Dustin då? Är du förvånad över att det kommer en vinstvarning just Dustin? De är konjunkturkänsliga och har haft det ganska knackigt ända sedan de kom till börsen. Verkligen, det är också ett bolag som har haft ändå hyfsat mycket problem och att man nu säger att deras justerade ebitda skulle komma in på mellan 20 till 40 miljoner som jag förstår det. Medan konsensus låg någonstans runt 140 miljoner. Mm. Det är en väldigt stor diskrepans där också och tyder på att verksamheten inte går så bra. Eh, och det är kanske inte så förvånande efter att vi då fick den här vinstvarningen från Huskvarna tidigare i veckan. Eh, det är lite samma tema av lite större investeringar eh, som kostar lite mer. Och båda bolagen har haft jobbet tidigare. Och det verkar ju vara det här... Små och medelstora företag verkar inte vilja köpa lika mycket produkter längre. Nej, konsumentsektorn är, den är, den är pressad just nu. Ja, precis. Så även om Dustin är en leverantör in till företag så är det ju så att du drar ner på onödiga kostnader i företag. Bara nya datorer och att uppdatera och expandera den delen kanske är det första du stoppar. Ja. intressant. Eh, vad, vad tror man om framtiden? Eller vad, vad tror du om framtiden just för, för ett bolag som Dustin? Är det en, kommer det bli en snabb effekt på räntesänkningar och en, en liksom stimulerad ekonomi? Är det här problem som Dustin kommer få dras med under flera kvartal? Det är en Väldigt bra fråga. och jag tycker Det är väldigt svårt just nu att avgöra riktigt var vi är på väg. Eftersom jag tyckte att i rapporterna som vi fick då här senast så var folk ändå hyfsat positiva eh, och man såg ljusningar. Men nu verkar det bli dystrare igen. Så om vi får en snabb båträmpning eller inte vågar jag inte uttala mig om. Inte ens om man då pratar om att vi har en hel del räntesänkningar framför oss. Mm. Men jag önskar att det i alla fall innebär optimism. Ja, men det är en reflektion som, som eh, drabbar mig jag efter att ha suttit i, i, i Börslunch här under våren. Då eh, målade eh, de flesta av våra gäster här ganska ljus bild speciellt av liksom, småbolagssegmentet. Eh, nu är det väldigt eh, mycket dystrare. Varför då, Elin? För att det verkar ju fortsätta vara problem. och man verkar, Den här återhämtningen som man skulle se... Dustin pratade om det också, att återhämtningen skulle komma nu under andra halvåret och kvar, fjärde kvartalet. Mm. Och det kommer inte, och det tar tid och man skjuter på det konstant. Och, så nu så börjar även den amerikanska ekonomin wobbla lite och man blir lite tveksam. Så jag tror att den här klara riktningen med att det skulle bli mycket bättre har nu blivit lite suddigare på grund av vad vi har sett i ekonomin senaste tiden. Alltid spännande att lyssna på Elin Wiker. Eh, betydligt mer börssnack och eh, aktier. Jag eh, är övertygad om att både Svolder och Dustin och den amerikanska räntan kommer att eh, avhandlas i Börslunch som sänds som brukligt är 11.45 senare idag. Nu tackar vi från EFN direkt. Eh, slå på tvn igen 11.45. Då är det Börslunch med Gabriel Mellqvist och Jesper Norberg. Tack för idag.